min vapendragare och en av mina absolut närmsta vänner i livet kommer vara med i panelen i bäst i test. Något som är sjukt var att jag var och badade isbad. Det var engradigt vatten. Så jag hoppar ner. Första två minuterna, det är en kamp. Alltså, vad händer med ditt underliv? Sekunden den touchar engradigt vatten. Du har stundtals en vagin. Det är dyrt också. Va? Mannen, kom och jag ska fylla mitt badkar. Hur mycket betalar du? Det kostar typ 700 spänn. 700 spänn? Ja, vet du vad? Snacka med Sebbe. Ni kan komma måndag till fredag. Det pressar bara 300 spänn. Ni får andas hur mycket ni vill. Sverige, vi har samlats för att återigen bringa er på ett silverfat, Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Jag heter Anders Olomina och med mig gör att ha som vanligt min persiska väninna. Persiska svaret på arga snickaren. Beruzebadre! Ta tre betala för två. Du har ju hans frisyr. Arga snickaren? Ja, han har min frisyr. Nej, han är äldre än dig. Men jag har också samma frys som Orlando. Men har du baxat kött i affären någon gång? Nej. Nej, det var han. Men om du vill ha kan jag fixa. Och sen, precis som vanligt, har vi också Borås. Våran Borås-korrespondent. Ja. Direkt från Borås centrum, yani. Parkour-tanten han själv. Här kommer han. Hampus! Tjena, tjena. Hur är läget, Hampus? Jo, men det är bra. Man mår som man förtjänar efter en helg som Danna. Ja, Hampus fick göra debut på turné. Han var med i Göteborg när vi sprängde Vintum i luften. Det var jävligt kul. Kul kväll. Och precis som vanligt så är Coca-Cola stolt huvudsponsor utav Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Skål. Lyssna på mig nu. Jag har inte tid idag för att reflektera över våra tidigare avsnitt. Angela-avsnittet, jättekul. Petter, Doggy Doggelito, otroliga. Okej, okay, tack. Nu är vi tillbaka till dig och mig bara. Det här är mina favoritavsnitt, när det är bara du och jag. Exakt. Men nu har det hänt, det har gått två veckor sedan vi hade en solavsnitt, så det har hänt mycket. Men jag måste berätta en sak som hände. Du har en speciell blick i ditt ansikte. Nej, men det här är sjukt. Det här är sjukt. Jag har en ny promenadrutt, okej? Okay? Den går ibland går genom hela stan, men bland annat genom Gamla stan. Jag går min promenad själv, okej? Okay? Jag har mina AirPods på, men jag har med de här stora AirPodsen. Noise cancellation från helvetet, jag hör Jack utanför. Jag är helt inne i min värld. Jag håller på att lyssna på så här presskonferensen inför UFC. Det var UFC heller. Sen jag går. Och sen ser jag. I Gamla stan när jag går där. Jag ser en tjej. Mm-hmm. Den här tjejen. Jag ska inte nämna hennes namn. För det är onödigt. Men den här tjejen är inte vem som helst. Den här tjejen är mitt livs första kärlek. Wow. Som jag var dökär i. När jag var typ 15 och gick ettan i gymnasiet. Och vi var tillsammans sen hon krossade mitt hjärta. Det där är speciellt, va? Ja, men det är, inte det, som, det är inte det som gör det här intressant. Det som gör det här intressant är att den här tjejen är ett fucking spöke. Vadå spöke? Jag menar att hon finns ingenstans. Jag menar på internet, på LinkedIn, så? På Facebook, på Instagram, på Twitter. Ingenstans. Har du försökt kolla upp henne? Alltså, jag vet inte gjort det förut. Mm. Men jag trodde att hon hittade någon rik tjono. Eller bara någon snubbe utomlands. Och flyttade. För att annars. För personer du har träffat ändå. Som haft betydelse i ditt liv. Man stöter ändå på dem till och från. Aldrig på 15 år. Tills nu. Jag ser henne. Jag ser att hon ser mig. Eller jag tror hon såg mig. Jag är svår att missa. Så jag är beredd last. Och, men får jag bara fråga innan du säger, såg hon ut som hon såg ut, alltså jag fattar att hon ser annorlunda ut. Nej, brorsan. Men alltså, fattar du så här, uff, där är hon. Hon är drop dead gorgeous. Alltså hon är så vacker den här människan. Hon har inte åldrats en dag sedan vi var 15. Är det sant? Alltså jag vet inte vad hon har i sitt kokosvatten, men det är något fusk. Men nej, alltså, det som var så sjukt, du vet hur jag är. Jag är bra på att hantera, du vet, sociala situationer. Mm. Fick du tung häfte eller? Bro, jag chokade så hårt. Var det så jag började halta. Var det så när du träffade KSI? När det var? Nej, jag haltade. Men, det, men pratade du med henne? Nej, jag ska förklara. Först, mitt hjärta hoppade över ett hjärtslag. Okay? Det var det första som hände. Alltså, hon tittade mig i ögonen. Det var som att jag blev fysiskt. Jag var så, jag kan inte, det är sjukt, jag kan inte förklara det här. Och sen på det, så hon går förbi, hon ser mig. Jag blir som en elstöt. Och så hon passerar mig, så jag stannar upp. Så jag bara, what the fuck? Jag bara, vänta. Alltså jag såg min ungdom passera framför mina ögon. Shit. Alltså de åren som är, från att jag var 15 till att jag var typ 22 och flyttade till Dubai.
De åren innan jag var känd, innan jag tjänade pengar, innan någon brydde sig om min existens. Jag var en vanlig förvirrad ungdom. Den tiden såg jag mitt liv passera framför mig. Och hon. Och jag bara, fuck. Och så vände jag mig om och så ser jag att de går in i en gränd och så är de borta. Och så har jag googlat och försökt hitta någonting. Hon finns inte. Men alltså, ja, det är svårt att bara, ursäkta. Nej, men det går inte. Men det är inte så här, jag berättade det här för en tjejkompis till mig. Och hon bara, åh, tänk om ni hade blivit tillsammans, vilken fin historia. Jag bara, absolut. Men det är inte det bryr mig om. Det är inte mitt incitament här. Utan jag undrar bara, jag är bara så nyfiken på vad gör hon? Alltså så där kan jag känna, exakt som du säger, alltså med den här typen av grej. Att man skulle göra mycket för att bara få ta en kaffe med den här personen. Och bara berätta allt. Fråga bara, vad gör du för något? Vad har hänt sen hände sen vi efter att vi 15 år sedan. Vad har du gjort i 15 år? Jag tycker det är så jävla, men jag kommer ihåg, alltså det, jag är ändå en man som har upplevt mycket intryck i mina dagar. Men det här var något annat. Alltså inte för att jag är kär i henne eller för att jag har några känslor kvar, jag känner inte henne. Alltså men som person, även om hon ser likadan ut, så har hon förmodligen ändrat som person. Men jag stannade och bara, alltså jag vet inte hur jag ska förklara det ens. Jag blev liksom omtumlad på ett sätt som var sjukt. Och jag har gått sedan dess och bara, varför sa jag ingenting? Varför sa jag inte bara tja? Men var du på avstånd att du kunde bara tja? Det här avståndet, vi passerade. Kollade hon på dig så här? Alltså, förbi. Eller var det hon bara gjorde så och kollade så? Alltså jag, antingen så vill hon inte prata med mig. Vilket vore lite konstigt. Men, men det är också så här, det är en jobbig sits när man ser varandra. Och en sekund på det bestämmer. Alltså hon kanske tycker jag är jobbig, fan vet jag. Alltså jag har inte pratat med henne på 15 år, så jag vet inte. Så antingen så såg hon mig och bara fuck han. Jag vill inte se han. Eller det är vissa människor man träffar, man vill inte prata med dem. Och det, hon kanske känner så, vet jag inte. Det är antingen det, eller att hon tänkte, undrar om han kände igen mig. För att hon kan ju inte veta med säkerhet att jag känner igen henne. Nej. Det är nog större chans att hon tänker så om mig som är offentlig och alla de här grejerna. Och som är liksom, än tvärtom. Jag vet att nu kommer, för jag kommer förmodligen aldrig se henne igen. Om det tog 15 år tills nu kommer det ta 15 år nästa gång. Men om ni undrar varför jag går samma promenader ut varje dag vid samma tid. Men, alltså, men det var sjukt alltså. Om hon skulle se det, skulle hon fatta att hon är hon? Det tror jag. Det beror på, jag vet inte. Men jag tror inte hon skulle se det. Hon finns inte på sjön. Jag är nyfiken på att se hur hon ser ut. Jag skulle vilja ha henne som gäst här i podden. Jag med. Jag vill fråga allt. Men, och, alltså, hon är så, alltså, hon är så vacker skapelse. Men jag, alltså, det var bara... Alltså, jag kan inte förklara. När hon tittade upp och jag såg hennes blick. Det är sjukt. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Men brorsan, det känns som att du är omformaterad. Vad hände? Nej, men det var sjukt bara. Jo, jag minns det så tydligt också. Just ögonblicken när hon tittade upp och kollade med ögonen. Och jag bara såg allt komma tillbaka. Alltså jag kommer ihåg gatan hon bodde på. Första gången som jag kysste henne, det snöade ute. Wow. Och jag kommer ihåg, och jag skulle ta pendeltåg hem till Jordbro. Det snöade ute, det är en stor gata i Stockholm. Jag vill inte säga vilken gata, men det är en stor gata mitt i stan. Och jag kommer ihåg att jag tittade upp och jag skuttade fram. För jag var så glad för att jag hade hungrat med henne precis. Shit. Och det var så jävla sjukt. Men får jag bara fråga, varför är det så? Ibland kan det går 15 år. Det kan vara en klasskamrat, vad fan, you name it. Men för att man inte har setts på flera år. Du kan vara på ett event. Ja. Och så bara, shit, där är ju hon som gick i plugget med. Men det blir ändå som att så här, man ska låtsas om som att man inte känner varandra. Jag ska berätta en liknande historia. Jag flyttade in i en där jag bor nu för 4 år sedan. Ja. Vet du hur det sjuka är? Det här är det sjukaste. Jag har gått i samma klass. Alltså samma klass som den här personen, den här tjejen. Från 2:an till 9:an i högstadiet. Alltså länge. Länge. Lyssna på det här. I Knalleborg. Det här är sjukt. Från 2:an till 9:an har vi gått i samma klass. Ja. Och där i vår fastighet där vi bor, längst ner är det en matbutik. Sen en dag ser jag henne med en barnvagn. I det huset. Hon går förbi mig. Och då blev jag bara, fan vänta, var det hon? Men det var första gången så jag bara, skitsamma, jag gick bort. Sen visade det sig att den här tjejen som jag gått hela min grundskole liksom år med. Hon bor i samma fastighet som mig. Och det sjuka är det här. Det finns liksom
två entréer. En som är där och en som är där. Och sen längst under då så är det garage. Och när jag går ner och in i mitt garage, då hon bor i andra. För jag har sett henne, för du vet, min bil ligger här, hennes bil ligger där. Så flera gånger har vi gått förbi varandra i garaget. Vi har aldrig sagt men vi har inte sagt någonting. Nej, fortfarande. Fortfarande. Jag har sett henne typ så här 15 gånger. Men varför har du inte sagt det? Bara, nej, men det, för, det nej, men det är bara för att det är som att så här, det har gått så lång tid och nu har det gått så många gånger att vi inte har sagt någonting. Ja, jag hör dig. Så att egentligen vill jag bara hallå, men du vet, vi alla vi vet ju att vi inte har sagt någonting, förstår du? Så det ligger så här, det är ett elefant i garaget. Ja, nej, jag vet. Så det är så skumt för vi går förbi varandra och varje bara alltså, förstår du? Och det är bara så här, varför, och det är så sjukt. Varför är man så här? Varför låtsas man som där? Varför säger man inte bara så här, Hampus, fan är det du? Fan bor du här? Vad sjukt. Och så drar du den en gång, gör en sån här, då är det klart. Men nu varje dag, ibland när jag ser henne, jag vet att det hälsar, jag är ju bakåtvåld ditåt, för jag bara inte möt, alltså det blir vissa konstiga grejer. Men varför är det så? Jag vet inte. Varför går man inte bara fram och bara vad fan, vi gick samma klass ju, vad sjukt. Fan, Jossan, bor du här? Va? Vad sjukt! Barn och grejer! Men det är också sjukt, för du är förmodligen den mest mingelvänliga personen jag känner. Ja, jag fattar det. Ingen är bättre än dig på de här snicksnack-grejerna. Snicksnack. Så det är sjukt att du inte har tagit tag i den pucken i garaget. Det är bara, jag sa till mig själv, jag bara, nästa gång jag kommer stanna upp och bara hallå! Alltså jag orkar inte, jag blir utbränd av det här. Jag börjar gå till jobbet, jag skiter utav bilen för jag vill inte möta henne i garaget. Men det jag menar bara så här, det här är ju så vanligt. Även om man är mingelkungen eller vad fan man är. När det blir så här, man vågar ju inte. Alltså det är som att så här, du behöver bara nej men, och igen, man vet ju också att det är spel för galleriet. När man ska bara Anis, är det du? Man vet ju att man är här, så har käften du också. Men egentligen, varför bara bryter man inte den isen? Jag vet. Vad är det som gör? Han bara, ska du berätta? Du är yngre än oss. Om du skulle träffa någon från Borås som du inte har träffat på ett tag. Nej, men grejen är att jag har stött på mycket, alltså man stöter ju på varandra hela tiden i Borås för det är inte så stort. Så man brukar ändå så här över läget. Men det var en gång jag stötte på en gammal klasskompis. Vi har gått 7an, 8an, 9an, 1an, 2an, 3an på gymnasiet. Det är ju ganska viktiga år, alltså det är år man minns. Ja. Alltså vi har umgåtts, vi har skrattat, vi har haft kul. Jag går fram till han på ICA, bara tjena Johannes, hur är läget? Han kollar på mig och bara, förlåt mig, vem är du? Alltså han känner inte igen mig. Va? Det är så jävla konstigt. Men sa du inte bara, idiot, jag är Hampus. Jo, från Borås. Jag sa det. Kommer du inte, alltså, vi har gått samma klass i flera år. Och känner inte igen mig. Vad sa han då? Han bara, nej. Alltså, jättekonstigt. Men vadå, så han denied? Ja, verkligen. Men tänk om du blandade ihop han då med någon annan? Nej, alltså det var han. Säg då att jag ser det här spöket igen. Den här varför kvinnan. Kallar du den för spöket? Därför hon är ghost, hon finns inte. Ja, men jo, du menar att hon inte finns på nätet? Ja. Ja, men hon är inget spöke. Nej, men hon är inkognito. Ja, hon är väldigt low key. Hon är, jag har aldrig mött någon som är så low key. Men säg hypotetiskt att jag skulle stötta på henne igen. Och sen skulle säga hennes namn. Men jag vill säga, ser vi döpa henne till Yasser? Yasser. Ta något vackert, säg något annat. Okej, säg att hon heter Esmeralda. Esmeralda säger Kevin. Esmeralda, men du vet vem Kevin är kär i. Han bara säger Esmeralda. Esmeralda säger vi, okej. Hon heter Esmeralda. Jag ser henne, hon ser mig. Jag direkt får igen. Mitt liv passerar framför mina ögon. Jag träffas av amorspilar och sånt. Och sen så säger jag bara Esmeralda. Hon bara. Och sen säger att hon bara hej. Vad ska jag säga sen? Det är bra själv. Eller vad ska jag? Jag vet inte vad jag ska säga. Hur mår du? Brukar du hänga på sådana här skitställen? Nej, men du vad säger jag? Så här, fan vad kul att se dig. Jag minns när vi hånglade i snö. Och hon kommer bara, jag hör dig, din podd, din jävla åsna. Vad säger du för något? Nej, men jag ska bara, alltså egentligen. Jag varför är det så svårt för människor? Mannen, vi lever en gång. Varför kan inte du bara, fan vad sjukt, vad länge sedan du såg det. Fan, jag måste bara veta, vad gör du för någonting? Varför det? Men också så, vad ska hon svara? Ja, jag gör bokslut. Alltså, vad ska hon säga för något? Jo, men så här, bara fan vad länge sedan jag såg, vad fan, hörru, jag måste bara fråga, jag har gått och tänkt på det. Vad fan har du gjort sedan jag såg det sedan 15 år tillbaka? Ja. För jag såg det här förra gången och då kom jag bara tänka på det. Alltså, jag tror så här, om jag träffar henne igen. Ja, men jag får bara säga en sak, om man säger så, då skulle folk tycka att man är typ konstig. Ja, säkert. Men varför? Jag vet inte. Okej, säg. Jag tror att om jag träffar henne igen, då kommer jag säga, Esmeralda,
Hon kommer bara, hej! Och så förhoppningsvis hon känner igen mig. Om hon inte känner igen mig kommer hon säga, kom ihåg det, vi har hånglat i stund. Sen kommer jag säga, fan jag såg det för någon vecka sedan. Och alltså, jag såg mitt liv passera fram. Alltså kommer jag säga den där grejen. Jag kanske inte behöver säga jag som mitt liv. Nej, men du fattar vad jag menar. Ja, jag min, säga, min ungdom. Jag fick nostalgitripp. Ja, exakt så ska jag säga. Jag fick nostalgitripp när jag såg dig sist jag promenerade. Och jag har fan tänkt på det sen dess. För att jag bara undrar, vad gör du? Ska vi ta en kaffe kanske och prata om livet? Mm. När har du tid ska jag klämma in i min kalender. Jag är ganska upptagen nu för tiden. Det går väldigt bra faktiskt. Jag kan klämma in dig mellan Let's Dance-finalen och programledare Mello. Och när vi ändå pratar om relationer. Nu har jag varit singel ett tag. Och det är tufft att vänja sig med mig själv alltså. Varför? Nej men det är så jävla tyst hemma hos mig. Du är en person som får stress när det är lugnt. Ja. Så frågan är det relationen du saknar eller är det att du inte, alltså inte gillar att vara själv? Förstår vad jag menar? Jag vet inte, men det jag har insett är att nu när jag är själv, för det är ingen annan hemma hos mig. Och det är inte så att jag träffar någon annan heller. Alltså jag är ju ensam när jag kommer hem. Det behövs att det händer någonting hela tiden. Men alltså, vad bottnar det då? Det vet jag inte. Men det, om jag ska gå från sängen till toaletten och jag kollar på film. Då pausar jag filmen, sätter på någonting på telefonen. Podcast, modcast, någonting. Det där är inte frisk på alltså, men jag har märkt det på ett sätt som är obehagligt. Att jag bara fan. Sen typ i morse till exempel. Jag skulle städa köket innan jag skulle till radio för jag hade lite tid över och det såg för jävligt ut. Så då skulle jag, då gick jag och letade efter något och stod på. Jag hittade ingenting. Jag bara skitsamma. Och då bara städade jag tänkte inte på någonting. Och det var ganska nice. Vilken tid var det här? 5.45. 5.45 och du kände att du hade tid över? Ja men jag gick upp en kvart för tidigt. Åh herregud. Okej, jag fortsätter. Men jag har märkt att den här, alltså jag hatar den här tystnaden. Men jag har märkt det på dig. Men jag fattar inte vad det som händer med dig om det är tyst. Jag blir så jävla rastlös. Ja, men det måste bottna i någonting annat än att du blir... Jag kan också bli rastlös, förstår du? Men det är inte ett jobbigt scenario att vara rastlös. Utan det är så här... Ah, så är det ju alltså, mellan jämna mellanrum. Det skulle aldrig falla mig in att gå en promenad. Alltså min största mardröm är om jag ska gå en promenad eller åka tåg någonstans eller vad det är. Och har glömt mina hörlurar. Det kan jag köpa. Men samtidigt är det så här. Men det är för att jag kan säga. Typ, om jag ska typ gå eller springa. Jag vill ha musik. För jag blir för medveten om att jag går. Det är tråkigt. Ja. Men att du stänger av din tv eller YouTube. Eller vad det är, och sen sätter på din telefon. För att du ska gå till toaletten. Det är inte normalt. Att du känner dig rastlös. Eller att du måste ha någonting som händer. Alltså jag har märkt det. Och jag tror att när jag hade relation. Då var jag ju med min tjej. Något som är sjukt var att jag var och badade isbad häromveckan. En gradigt vatten. Alltså jag tror inte du förstår. Om du går och badar i sjön här vid stadshuset, det är 10 grader. Alltså det är varmt i jämförelse. Och jag har gjort det en gång innan, då pallade jag en minut. Jag och Sebbe var där. Nu, 6 minuter ska jag palla. Jag börjar klara 6 fucking minuter i den jävla isbiten. Så jag hoppar ner. Första 2 minuterna, det är en kamp. Alltså, vad händer med ditt underliv när sekunden den touchar en grad i vatten? Du tänker inte på den, det. Får du liksom, den åker in i, alltså, det den, känns som den taggar därifrån. Du har stundtals en vagin. Ah. Din kuk går inåt. Det blir inåt kuk. Ja, men det är en grad i vatten. Ja, men jag kan inte ens föreställa mig. Är det första du tänker på när du tänker isbad? Ja. Vad händer med din kuk? Ja, men jag tänker så här. Vad händer med dina organ, din hud? Alltså så här. Det är bra för dem, säger de. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men det är bra. Jag ska testa vagina 6 minuter om dagen. Det är tydligen skitbra för potensen. Jag ska sätta mig 6 minuter i isbadet. Jag har klarat en minut innan. Det är tufft. Det gör ont alltså. Och vad är det för gradigt vatten nu när man är på typ så här spa och man har en sån här hink där det kommer på en kappvatten? Ingen det är också, men det är inte en gradigt. Vad kan det vara? Det är kanske 10. Alltså som det är. Aha. Nej men det här är, alltså, är en grad, alltså 6 minuter en grad. Det är, alltså folk jag känner som badar i isbad. De bara shit, bra jobbat. Är det så? Ja, nej, jag är uppe och klarar 6 minuter. Men det hände någonting med betalar mig. Ni för det här? Ja, det är dyrt också. Va? Det kostar 600. Man, kom och jag ska fylla mitt badkar. Hur mycket betalar du? Det kostar typ, jag tror jag betalar infraröd bastu 30 minuter och 6 minuter isbad med lite 10 minuters andningsövning innan. Alltså hela aktiviteten är plus minus en timme. Det kostar typ 700 spänn. 700 spänn? Ja, vet du vad? Snacka med Sebbe. Ni kan komma måndag till fredag. Det är precis bara 300 spänn. Ni får andas hur mycket ni vill.
Och ni kan, vi kan dubbla tiden, ja, det kan ligga 12 minuter i min bar också. Det är jätteöverprisat. Det är jätteöver. Vi jobbar i fel bransch, vi måste öppna sånt center. Men jag sätter mig i det här kalla vattnet. Interstellar spelas med det, Hans Zimmer, Interstellar musiken. Spelar de den musiken? Ja, vi väljer vilken låt de ska spela. Sebbe älskar ju den. Samma, alltså den är otrolig. Det är, vad heter det? Ja, jag vet vilken det är, den är brutal. Så jag sätter mig. Första minuten är tuff, andra minuten är tuff. Sen, det var någonting som hände med mig. Av någon anledning så började jag titta alla mina värsta upplevelser i ögonen. Du vet grejer, man vill inte tänka på dem för de är inte nice att tänka på. Jag tänkte på alla dem. En efter en bara bockade av dem. Och jag garvade. För att jag började gå igenom så fucked up saker. Att det här isbadet, det är inte ens svårt. På jag kan göra bakåtvolt här inne också om du vill. Och det var sjukt. Det var en sjuk känsla som jag inte kan förklara. Jag var lite inte skärrad, men det var som att någonting hade hänt med mig efter. Alltså jag tror det var en sund grej. Men det var sjukt. Alltså det var en sjuk känsla. Alltså det var inte jag, det var det enklaste jag varit med om. Jag hade kunnat suttit i 60 minuter. Men alltså, är det något du vill dela med av de här grejerna som du gjort? Nej, men det var allt från att min farsa gick bort till att man har blivit uthängd. Jag har haft inbrott. Jag har gått igenom så mycket grejer. Och jag bara fejsade dem på ett sätt som jag inte gör annars. När jag bara så här, jag vet inte hur jag ska förklara. Men det var som en slags acceptans. Det var som att jag bara så här, jag vet du, inte. Du förlikade med din historia? Ja. Men alltså, där isbadet, alltså är funktionen att det ska bli så? Eller vad är syftet med isbadet? Nej, syftet, jag vet inte. Det ska vara att det är bra för dig. Det finns massa hälsofördelar med isbad. Ja. Som vadå? Alltså, du får, ditt blodtryck sänks. Konstigt brorsan, du håller på att dör. De bara, han är helt lugn nu, han är död. De bara, han är utan stress brorsan. Alla hans problem är borta. Okej, fortsätt, sorry. Dopaminet ökar. Och det gör att man minskar stressen. Det motverkar trötthet, nedstämdhet, utmattning och alltså det finns hur mycket grejer som helst som är bra liksom. Men det är klart att du inte är trött och grejer när du, det måste vara alltså det extrema så du kan utsätta dig, alltså bland det extrema så du kan utsätta dig för att jag antar att sitter du där i 20 minuter då är du död typ. Alltså hur länge kan man överleva i en grad i vatten? Kan du göra någon research? Jag menar vadå, folk hamnar i vattnet där det är 10 grader, det är inte så att de klarar sig hur länge som helst. Nej, men de, alltså jag tror att du dör för att du så var drunknar. Nej, det här måste vara att du blir nedkyld. Du menar, om jag står så här, chillar ovanför vattenytan, då jag dör inte. Och det kan vara hur kallt som helst. Alltså om du inte kan drunkna. Alltså jag tror inte du dör för att det är kallt vatten. Du måste ju kunna dö för att du blir nedkyld. Jag tror inte det. Jag tror kroppen pallar ganska mycket. Alltså. Vid 10 grader överlever man cirka en timme. Vid 5 grader cirka 35 minuter och vid 0 grader cirka 20 minuter. Abbo, jag satt 6 minuter. Älskar du bara, jag tror inte det. Vad klara. Han blev apotekarie. Nu han blev, vet du, certifierad. Abbo, men då, så du menar att jag säger till dig, brorsan. Så du menar om jag hade suttit i 14 minuter till. Ja, då hade jag fucking dött. Och sen då han undrar varför hans blodtryck går ner, han är stressfri, han bara fejsar demoner och grejer. Jag ser livet passera framför mina ögon. Han bara, jag var skitlugn faktiskt. Så jag vaknade på Karolinska. Men har du gjort det då? Nej, men jag badade att, vet du det? Jag badade att isvak. Alltså som man gör hål i isen? Ja, shish. Och då jag hoppade ner. Jag kände från varenda persiska kashmirhårstrå jag hade. Alltså hela mitt väsen. Du vet, den skulle bara ut. Alltså du vet, jag drog. Det var så här när jag gav aktivitet med laget. Du vet, alltså, jag drog. Alltså jag försökte dra mig upp. Alltså jag hade sån panik i min kropp. Ja. Och du vet. Det var så kallt att jag kunde liksom, huden kunde inte, den var tvungen att stöta ifrån sig känslan av vattnet för det var så kallt. Men det är någonting som händer med ens, jag tycker hjärnan är så jävla fascinerande. För att hade någon sagt till mig, eller alltså jag försöker bara tänka så här, om jag skulle bada i havet säger vi är utomlands och det är kallt i vattnet. Då är man så försiktig, man kanske bara hoppar i, man tycker det är skitjobbigt. Men när jag vet att jag ska bada isvak i 6 minuter, i engradigt vatten. Min hjärna är så inställd på det. Så jag tvekar inte en sekund. Utan när den här instruktören säger in i vattnet. Då direkt. Alltså inga tvekan, ingenting. Bara rätt ner. Så ligger man där och så bara kommer du ihåg att andas. Kommer ihåg att andas. Kommer ihåg att andas.
Ja, jag är ju värsta badkrukan, så jag fattar inte hur man utsätter sig. Jag tycker du borde följa med någon gång. Ja, jag kan testa. Alltså hemligheten är att man måste hålla käften och hitta lugnet. Ja, då är det kört. Nej, man måste hålla käften och hitta lugnet. Första gången jag gjorde det, när jag klarade en minut bara, då jag gjorde så som jag brukar, jag pratade och skrek och det, försökte, jag vet inte vad jag höll på med. Andra gången jag provade sex minuter, inte ett knyst. Jag var lugnet han själv. Men vet du vad jag gör när jag ska bada? Alltså när vi bara på en vanlig brygga när det är kallt. Jag tar så här vatten på händerna, så jag måste så här smörja in mig med vattnet så att jag vänjer mig. Men det är så jävla onödigt. Och det, sen det, kanske jag går i. Jag hoppar, jo jag kan göra, men det, då när jag var ung och galen då jag hoppade i sig det. Men alltså jag behöver veta att det är, alltså helst vill jag ha typ så här 30 grader i vatten. Alltså i bassäng och grejer. Och så jag gillar att känna det så här fogen med mina tår så här. Jag hatar alltså hav och så här, jag gillar inte det. Nej. Men alltså kalla temperaturer. Du vet jag är känslig för kyla. Ja, det är du. Du vet när du bara så vi går promenad, jag bara nej jag orkar inte, det blåser för mycket. Men du vill heller inte ha mössa på dig för det. Nej, alltså jag kan ju ha det på kvällskvisten såklart. Men om jag ska typ till jobbet eller göra någonting, då vill jag inte ha mössa, för då pajar min frisyr obviously. Men kontentan är bada isbad om ni får chansen, det var fett nice. Men den här tystnaden tycker jag är läskig, men jag tror att det är en vanlig sak också. Men jag fattar inte. Du måste ju själv tycka att det inte är frisk när du måste ha någonting ja, på hela tiden. Nej, jag har kommit på mig själv häromdagen och bara, vad håller jag på med? Men, och jag måste bara säga, det är typ som när vi har haft så här, säg att vi var på turné. Ja. Eller när du hade stand-up-turné, när vi hade turnébussen. Ja. Då är det så här, vi har gjort grejer, det har varit fullt med folk, det har varit fullt pådrag. Vi kanske, du har kanske haft något gig efter, det har varit kaos överallt. Ja. Och sen sätter vi oss i bilen och direkt du vill kolla på YouTube eller spela Tekken. Eller, ja. Man bara, brorsan. Det har varit kaos i 14 timmar. Ja. Låt oss bara sätta oss och prata lite. Så här, så vi bara tar det lugnt. Vi snackar och inga telefoner, inga skärmar. Jag tycker jag kan känna så här att sen när jag kommer hem eller jobbar, jag säger uff, nu är vi bara typ jag vill prata med Hampus. Jag vill bara prata. Jag vill inte ha något brus på. Mm. Kan du aldrig känna det behovet? Jag kan tycka om att prata typ i samband med en promenad. Typ igår jag och Sebbe gick en mil. Och snacka om allt mellan himmel och jord. Det är dunder. Men varför kan du inte göra det när du sitter hemma? Eller sitter... Vem ska jag prata med? Det är tomt, brorsan. Nej, men jag menar bara så här. Du känns inte som killen som, jag så här, som nödvändigtvis skulle gilla att jag bara du, jag kommer att ta en te. Vi sitter och pratar i 2-3 timmar hemma hos dig. Jo, du är välkommen. Är det så? Vad vill du prata om? Men, nej, men jag... Du blev läkare. Du bara frisk. Och hur fick det dig att känna virus? Du bara frisk. Du har aldrig ringt och frågat om jag vill dricka te. Nej, men jag menar bara, det känns som att då du hade pratat med, du hade också haft grejer, omständigheter hade som hade hänt. Men, bara har vi något att prata om? Ja, men jag tänker bara säga ibland vi pratar ju mycket, speciellt om det är saker vi behöver göra eller något som uppstår och sådär. Men ibland man vill, vet, jag gillar att så här ses och man kan vara filosofisk, man kan prata om väder och vind, man kan prata om saker som inte är en speciell grej som har hänt. Det kan vara mer filosofiskt, vi kanske drömmer oss bort, bara så vara här och nu. Den känslan kan jag älska, men det känns som att du är mer logisk. Ja. Så att du pratar när det är något. När jag har något att prata om, då pratar jag. Ja, exakt. Men du har, när det inte är någonting, då, det blir så här, du, då blir du så här, inte uttråkad, men det blir så där att du... Alltså, det är som att du svävar iväg. Ja, jag gör det. Jag blir rastlös. Min hjärna... Alltså, när hon sa till mig, den här psykologen, sitt tyst i 5 minuter varje dag. Sätt dig ner och var tyst i 5 minuter. Under de där 5 minuterna, vet du hur mycket tankar det är att gå igenom? Min hjärna går så i kaos. Du borde testa så här mindfulness eller sånt där. Jag tycker det är så jävla nice. Alltså. Oh, det är så fucking nice att bara få ett tillstånd där du bara stänger av allting och du får bara vara här och nu. För jag tror att så här, risken med så som du tänker och är och du bara, det blir det att du hela tiden lever i framtiden. Oh. Bara få vara här och nu. Livet får inte bara vara den här cirkusen som rullar ut och rullar på. Alltså förstår du? Man måste också fylla tiden med meningsfulla grejer. Där saker och ting... Alltså det är okej att saker och ting... Att inte bara är i fyrverkerier hela tiden. Ja. Ja, vi får se vad det blir. Kolla, jag märker det nu. Du är uttråkad. Du bara, ja! Men, har du sett det här? Nej, men jag hör det, men jag förstår ju inte det. Nej, exakt. Men det är mitt mission. Hampus, hur är du det där? Är det också att du behöver ha fyrverkerier som händer i livet? Eller kan du bara stanna upp, ta en kopp te, blicka ut över ditt fönster, kolla ut i samhället och bara ta ett djupt andetag och känna andetaget? Det är klart. Alltså nu när jag flyttade upp till Stockholm, då var det skitmycket som hände. Väldigt stor kontrast liksom. Så jag började med kvällspromenader. Och de har verkligen satt effekt.
För då lyssnar jag inte på någonting. Jag bara går ut och går längs normala strand här nere. Utan hörlurar? Ja, eller ibland har jag hörlurar. Ja. Men jag försöker inte ha det. Det är bra. Och då märker jag så här hur man bearbetar sina tankar. Försöker så här uppskatta vart man är nu liksom i livet. Och liksom ge sig en klapp på axeln. Fan bra jobbat. Eller du vet, bara vara i nuet. Det har gjort en jäkla effekt. Men sen, alltså jag också så här, jag kan få katastroftankar och sådär. Det får jag också katastroftankar mycket. Ja, men alltså, det är vanligt att få det. Men jag tror att så här, det du pratar om, det här uppskatta saker. Jag tror att så här, det finns olika känslor du kan få energi ifrån. Jag tror att tacksamhetsdelen, det är en grej du kan få jävligt mycket energi ifrån. Och det kan bota de här katastroftankarna. För om du alltid kan gå tillbaka till den här tacksamheten över vad du har gjort eller vad det är, och du vet, då liksom det raderar ut, suddar ut det andra skitet. Ja. Men om du inte, alltså, om du bara tänker på vad du ska göra och inte vad du, alltså, om det alltid är en framåtrörelse, du kan aldrig bli nöjd. För det, när, det är som att du tänker så här, och det är bara om du backar tillbaka ditt band för ett år sedan vad det var, och så tänker du så här, om du skulle gå tillbaka till Hampus eller Anis för ett år sedan och säga det här kommer hända om ett år, då skulle du bara va, vad sjukt det här! Du skulle bli helt galen. Men eftersom du är där nu och du hela tiden tänker framåt, du kan aldrig känna av det där 100% vad det är och vara tacksam. Nej. Jag tror det som är jobbigast för mig, det är att så här, ta typ nu med hur det är i Stockholm, folk blir skjutna till höger och vänster, jag blir stressad, jag bara tänk om jag blir kidnappad eller vad det är. Och då automatiskt, vad gör jag? Jo, jag försöker hitta liksom nödlösningar i förebyggande syfte. Med larm, kamera, överfalls, allt. Med, allt. För att jag ska få lugn och ro. För att jag ska bara, okej, jag har det här inte potentiella hotet, men du fattar. Att så här, vad är det värsta som kan hända? Ja, tänk om det här händer. Då går jag och förebygger det. Inte för att jag tror att det här ska hända, men för att jag ska kunna släppa de här tankarna. Alltså det är mycket sådana grejer som jag tycker är så här, som är lite halvjobbigt, som man får kämpa med. Liksom. Men jag tror att så här, som i ditt liv där det händer väldigt mycket. Alltså, jag märker ju så här, när vi är ute på grejer eller vad vi gör. Det är alltid så här, nästa grej. Jag har alltid något att se fram emot. Men, ja, du ser fram emot. Men njuter du då? Alltså, hinner du njuta? Eller nej. Springer du bara genom livet? Jag ska ge ett praktexempel. På fredag ska jag hämta min nya bil. Mm. Okej, okay? Det här är min drömbil. Okej, okay? Det här är bilen som fick mig att ta körkort från första början. Och den är väldigt svår att få tag i. Det är värsta processen med att lösa sig. På fredag, den kommer stå och vänta på mig. Jag vet exakt vad som kommer hända. Jag kommer gå dit, jag kommer dra av det här skynket. Jag kommer bara wow, shit, jag kommer njuta. Så jag kommer sätta mig i den. Så jag kommer åka ut ur garaget eller där jag ska hämta den. Ut på motorvägen. Jag kommer trycka plattan i mattan en, två gånger. Och köra gärna plus minus enligt hastighetsbegränsningar. Och sen efter jag har gjort det så kommer jag komma hem. Jag kommer parkera bilen och så kommer jag bara ha. Nu bra. Men det är det jag menar. Det är att du kan inte. Alltså, om du ska uppskatta saker i livet, du kan inte. Din energikälla kan inte vara materiella grejer eller yttre faktorer. Det måste komma inifrån. För att då du uppskattar din cykel också som du hämtar. Det handlar inte om att du ska toppa att hämta fetare och fetare grejer. Det handlar om att du dricker en cola och bara, ach, fan vad jag älskar. Alltså, jag tycker det är så nice. Alltså, du behöver inte det här yttre för att det ska vara nice. För du har det redan inuti dig. Ja. Och jag tror att så här, om det är som du säger, du kommer bara jaga den här kicken. Det är ju kicken du jagar. För att sen när den går ner, då behöver du en ny kick. Alltså jag tänker typ så här, med typ hela den här bilgrejen. Det är ju resan som har varit det roliga. Ja, jag har sålt min gamla bil. Jag har behövt sälja för så här mycket. Jag löste där fixade det. Väntan. Jag hatar väntan. Men väntan är en del av det. För att när man kommer närmare och närmare nu, det är liksom bara några dagar kvar. Jag har väntat på den här dagen så gäller. Resan njuter jag av. Mer tror jag än belöningen. Och det är därför jag alltid är på resa, Jani. Jag alltid jagar grejer. För det är den jag går igång på. För att sen när jag kommer fram och jag får belöningen, då jag njuter av den i en kvart. Och sen är väl en ny resa. För det är resan som är det roliga. Inte belöningen nödvändigtvis. Ja, och jag kan känna igen det där, för att jag har också fastnat mycket rätt tidigare i mitt liv. Men jag är så här, jag vet inte. Jag vill göra saker så långsamt som möjligt. Inte att jag ska så här, gå så här eller vara seg. Men jag vill njuta. Ja. Jag vill att så här, den här dagen, jag vill inte skynda på mig den här dagen. För den här dagen kommer aldrig tillbaka. Jag vill liksom bara, nu är vi här, det är måndag. Jag vill bara stanna kvar. Jag vill bara stanna kvar här för en stund. För jag vet att sen där ute
det kommer vara brus och jag kommer att samtala lite och dit. Jag vill bara njuta, för jag vet också att så här, det kommer komma en dag i mitt liv när jag inte kommer kunna göra de här sakerna. Och det enda jag kommer kunna leva på, det är att jag kommer kunna se tillbaka på de här minnena. Och jag vill inte tänka så här, att jag vill kunna känna så här, fan vad kul jag hade det. Och jag minns allting, för jag kände allting. Inte för att jag bara, kör igång podden nu, för jag måste på ett möte sen. Förstår du? För då är det inte nice. Jag vill bara dra lite handbromsen i livet. Vet du vad jag fascineras? Vet du vad jag fascineras mycket av med dig? Ditt tålamod. Du har ett tålamod. Så här, jag ska ge ett exempel. Jag ska ge ett praktexempel. Om jag och Berra skulle vilja ha en bil, okej? Okay? Det här är en bil som är svår att få tag i. Okej? Okay? Det finns två sätt att få tag i den. Alternativ ett, du betalar överpris för att slippa vänta och göra de här grejerna och den här processen. Det går dit, du betalar chalas. Eller så gör du det på rätt sätt. Du låter det ta tid och du tar inga genvägar och du gör det ordentligt och du gör det rätt. Jag är han som går och betalar överpris och bara blir klar. Berra är han som varenda millimeter. Vi var i Spanien. Berra, de renoverade lägenhet i Spanien. Vi kommer in. Det är en lamplist. Okay? Den är en millimeter off. En millimeter! Baba, vet du, det är så här mycket en millimeter. Ingen hade brytt sig förutom han. Men jag vet också han om inte de fixar den där millimetern, och det var värsta processen, de måste skära ut och fixa om och grejer. Men Berra vet att han kommer inte kunna sova förrän den där millimetern är åtgärdad. Nej, och det beundrar jag så jävla mycket med dig. Men Berra, jag lärde känna Berra för 3-4 år sedan plus minus. Och jag såg i hans ögon, det här är en speciell man. Det här är en man, framtiden ser ljus ut. Kanske han ska ta på sig solglasögon. Och nu är det officiellt att min vapendragare och en av mina absolut närmsta vänner i livet kommer vara med i panelen i Bäst i test. Hur känns det, Berra? Det känns kul, fan alltså. Det är stort alltså. Det är faktiskt stort nu, alltså. Nu, Berra making big moves. Exakt. Jag är så jävla glad för det. Men det är så jävla kul. Det är jävligt kul. Ska jag vara helt ärlig, som allt annat, jag hade inte kollat så mycket på det programmet. Eller jag hade inte kollat på det här. Så jag kollade ju något avsnitt när du var med i det. Så att jag hade dålig koll. Men sen så, när jag fick förfrågan, det var ett tag sen. Då frågade jag ju liksom dig och alla andra runt om. Och då förstod jag typ att det var ju typ ett av de största programmen. Så då var jag typ så här, oj, vad är det här? Och sen har jag kollat lite på programformatet innan. Och jag tyckte så här, fan, det är ändå så här. Det är ett ganska roligt program. Alltså formatet att göra de här testerna är jävligt roligt. Och jag kan ju säga att nu när jag spelat in mer än hälften. Så vet jag ju också att det är jävligt, och det är kul, men det är också jävligt intensivt. Väldigt intensivt. Men det ska bli, alltså så här, det är mycket grejer jag gjort som jag glömt bort att jag har gjort. Och mycket av de här grejerna sparar mig, så att när man har de här studiedagarna sen får man ju se dem. Och det ska bli jävligt sjukt. Alltså det ska bli spännande att se hur fan jag ser ut. För vissa grejer har jag tänkt så här, what the fuck. Alltså grejen är så här, vissa tester, de kommer spela upp dem och du kommer bara, nej, jag har inte gjort det här. Fast du kommer se det framför dig, du gör det. Men du kommer bara, nej, det här har inte hänt. Jag har ingen minne av det. Så man kollar på skärmen och bara, nej, det här har inte hänt. Och sen bara, fan. Och sen till slut man bara, just det. Men det som är intressant med bästa test som du kommer märka, det är att du vet ju inte nu. Man gör ju 100 tester typ. Mm. Och sen så plockar de ju guldet ur dem. Och de väljer ju de testerna där det finns någonting att plocka från alla. Så det finns tester du förmodligen har gjort där du har varit MacGyvers pappa och du har räknat ut allt, men ingen annan var rolig eller bra eller kul, och då klipper de den. Så du kommer bara, fan, de tog inte med den där. Och sen kommer vissa kommer bara, varför tog de med den här? Jag var sämst. Men alla andra var skitbra. Och sen finns det också något kul i när man är dålig. Det finns ju humor i allt. Liksom. Exakt. Men du vet ju, jag är vinnarskalle. Berra, när han gör grejer, alltså när vi spelar paddel och sånt, vet, om han ligger under, han kan trycka på en knapp i sitt huvud. Helt plötsligt, han spelar som att hans familj är under pistolhot. Och om han inte vinner, då alla ska dö. Det är så, Berra. Alltså, du är så en jävla tävligt människa. Ja, nej. Så att, vet, när jag gör de här testerna, vet, jag är inte så här, jag bara alltså jag vill klara det på bästa möjliga tid. Sen också här, när man gör dem, man är också själv. Ja. Så man vet ju inte heller hur de andra har gjort. Har du legat vaken på nätterna och bara, fan, jag kunde gjort så här istället? Ja. Alltså problemet är att jag skulle ändå säga att jag är ju garanterat inte den smartaste deltagaren. Jag är den som kommer ge mest och allt. Men det är ju i det här programmet, det handlar inte om vem som är bäst biceps eller kralligast. För ibland du gör någonting
Och du har dödat dig själv, men det fanns tydligen en annan grej du kunde göra om du använde din hjärna. Och det har jag kommit på efterhand. Och det är det som hållit mig vaken. Att varför har jag varit så icke-intelligent? Men jag måste också säga att så här, Mauri är ju med i det här. Så det ska, alltså, det finns ju några, vi känner ju honom väldigt bra. Det ska bli ändå kul att se typ, hur har han gjort. Hur har alltså, det finns många delar i det här som är jävligt roligt. Men framförallt ska det bli kul att få se hur det här ser ut när de spelar upp allting. Ja, det kommer också sen också, ni spelar ju in studioavsnitten snart antar jag, och sen sänds det i vår. Jag tror att, exakt, jag vet inte om man får gå ut med när det ska sändas, men det kommer sändas tidigt 2023, tror jag. 2024. 2024. Jag tror att det är också kul när du sen ser på programmet. Ja. För att man glömmer grejer. Och ja, de säger också att det är det som är roligt. Det är svinroligt. Alltså. Jag är så jävla taggad på att kolla på dem. Det ska bli också kul, för du har ändå invandrarföräldrar. Uh-huh. Alltså jag kan säga så här. Min mamma har sett allt jag är med i. Okay, jag gjorde, vad heter det som du och Sosebe också var med i? En mot Sverige. Exakt. Hon bara, det var skitroligt. Mm. Jag har gjort Melodifestivalen Let's Dance, och hon dog för Let's Dance. Bäst i test, vet du vad hon sa till mig? Nej. Hon sa på ryska, hon bara... Stå ett så gavno na palitski. Vet du vad det betyder? Det låter som att du skämde ut dig. Nej, det betyder... Vad är det här för program? Det är som en pinne med bajs. Va? För att hon tyckte det var för mycket ett cirkus. Är det så? Ja, mamma, det här är det... Av allt jag har gjort, bortsett från final i Melodifestivalen, så är det här det mest hittade för jag har varit med i. Hon bara, är det jävla så. Också så här, det som ska bli väldigt intressant för mig som sitter på liksom första parkett. Jag har gjort den resan. Uh-huh. Av, jag minns hur, alltså efter jag var med i Mello första gången med Vem är som oss när jag kom femma. Hur saker förändrades i min vardag. Alltså från att vad det är för typ av människor som kommer fram till mig på stan och säger hej. Till hur folk tittar på en. Det blir en grej. Och det ska bli kul att få se dig. I så här, bli mer igenkänd och bli mer offentlig i hur det kommer påverka dig. Mm. För vi har lite olika syn på det. Men jag var, när jag gick igenom det var jag exakt där du var, att man älskar uppmärksamheten. Mm. Men det kommer till en punkt. Och det här sa Samir Badran till mig. Han bara, du kommer tröttna på uppmärksamheten. Ja. Jag bara, nej, nej. Jag tycker det är astrivligt när folk kommer fram och tjoar och kimmar. Men samtidigt, jag är en person som ändå gillar att vara ganska inkognito. Ja. Alltså jag gillar inte det här. Alltså jag vill ändå vara privat. Ja. Sen när man är på offentliga tillställningar, då kan man vara offentlig. Ja, jag jobbar i fel bransch. För jag vet. Men du vet ju, jag är inte så här... Jag sitter inte och lever influencerliv, uppdaterar mina sociala medier. Jag är ganska obrydd om det där. Och sen är det så här, du vet... Jag tror ändå att så här, det är fördel att man ändå är lite äldre när det händer. Ja. Jag är inte sökande, jag vet vem jag är, jag har mitt på det torra. Jag behöver inte det yttre liksom, bruset. Däremot ska det bli... Ja, men det ska bara bli jag sitter mest fram emot att bara se själva programmet. Ja. Och bara så här, hur är det? Alltså, det kommer ändå bli en ny typ av tappning av att se mig själv i det formatet. Det är bara det som ska bli jävligt nice att se. Men jag tycker hela grejen bara med... Alltså det är också kul, för att när vi började göra videos, var det 3 år sedan, du hade inte ens Instagram. Nej. Det Berus Badre fanns inte på internet. Nej. Till att nu att du ska göra bästa, det är så jävla... Jag var som den här tjejen på Gamla stan som gick förbi. Ja, men det ska bli väldigt kul att se, inte bara, alltså vad det gäller din prestation så är jag inte det minsta orolig. Mm. För jag vet att du är så jävla kul. Så det är liksom, det är jag inte orolig. Så att innehållsmässigt tror jag du kommer briljera. Jag är mer nyfiken på vad att bli mer och mer folklig kommer göra med dig. Ja. Och hur du kommer axla det. För att jag vet hur jag har axlat det. Och jag vet att du tenderar att göra saker på mer vettiga sätt än jag gör. Ja. Så det ska bli kul att se. Man ska alltid, jag är så jävla pepp i dina vägnar. Och jag hoppas i mitt hjärta att du får allting i världen. Alltså i din, allting du vill göra. Så jag hoppas att du får vara ljudvärd och allting. För det är kul att titta på. Okej, vi ska gå vidare. Vill ni se bäst test så kommer den när det kommer. Håll utkik på internet. Hampus, yes. Skulle du säga att du har ett konstigt jobb? Inte ett konstigt, men ett annorlunda jobb om man jämför med andra. Jag fattar. Skulle du säga att din arbetsgivare är konstig? Lite halvt. Lite men det måste man vara. Lite annorlunda, inte konstigt. Vad hade du ful? Men du har ju tagit fram lite av en lista som jag har förstått. Vill du berätta vad det är vi har att jobba med här? Nej, men det här är en lista då på, det är 12 olika yrken. Ja. Och det är liksom, det är världens konstigaste jobb. Första är då, armhålesniffare. What the fuck är en armhålesniffare? What the fuck, det är Martin Björk det här eller?
Men vadå, varför, vadå? Jobbar du som måndag till fredag 8 timmar och sniffar folk i armhålan? Yes, det är alltså på sjukhus typ är det? Betty Lyons då, som har jobbat 35 år på ett företag och sniffar på armhålor. Är det deodorant eller? Ja. Men hon sniffar även på andedräkter, fötter, kattsand och blöjor. Det är väl de äckligaste grejerna du någonsin kan sniffa på. Fy fan, blöjor också. Är det bajs med blöjor? Är det fetisch det här eller? Det står dock inte varför hon sniffar. Vad liksom, vad är grejen med det? Det står morsan, inte. Du har gått in på någon konstig sida. Det här är bondage. Ja, det här har ingenting med jobb att göra. Det här är på hobby och fritid. Morsan. Det är seriöst det här. Jag ber dig, Hampus. Gör lite research, research, någonting. Jag fattar du har konstigt jobb. Att din arbetsgivare är speciell. Jag kommer inte med de här grejerna. Vad har du med för yrke? Vad har du med för jobb då? Brottplatsstädare. Ja, det måste vara nasty. Och du vet att det finns ju sådana här som är också så här, du vet, de går in i typ så här hus där folk har typ legat döda länge, så äldre har dött. Ja. Så här likstädare typ. Ja. Jag träffade en tjej en gång som körde likbil. Hon berättade om en fucked up grej. Alltså folk som har typ så här ramlat eller fått något i huvudet som har dött och sånt. Så har hon gått och hämtat dem. Hon bara, det är sjukt alltså. Men alltså, alltså det kan ju inte mentalt vara. Nej, bra. Hur lyckas du med att inte ta med dig jobbet hem? Alltså man måste bli knäpp efter. Ja, det där är sjukt. Jag minns det när en anhörig gick bort då. Och de blev bara klev in två gubbar och hämta kroppen och körde iväg den. Alltså tänk bara liksom, alltså vad är det för jobb? Att hämta en död människa och köra den till ett... Alltså döden är också ett så jävla konstigt koncept. Jag kommer ihåg när en person som just stod någorlunda nära mig dog. Jag hade träffat den personen alltså bara några veckor innan. Och sen dog han. Då var det som att så här, vänta, han är borta. Ja. Alltså, finns inte. Det tycker jag är så svårt att greppa. Det är otroligt. Nu fick jag ångest av det där. Ja. Alltså. Fy fan. Okej, gå, ta nästa. Och jag bara säger, tänk om jag skulle dö imorgon. Mm. Jag finns inte. Förstår du? Ja, i kropp och själ finns inte. Nej, men förstår du också? Förstår du? Om jag skulle gå till dig eller vice versa. Och där är du, men där är, du är ändå inte där. Ja. Alltså, det är förstår sjukt. Det är stört. Dö aldrig någon av er, snälla. Okej, vad är nästa? Ja, vänta, Peppa, ta inte det. Koinseminatör. Vad är det? Vad? Koinseminatör. Är det att han ser till så kossorna smattrar, eller? Ja, eller bara jobbar du... Alltså, vadå? Jag fattar inte. Du tar spermier och lägger in i kossan. Exakt. Men det är en annan kossas spermier. Ja, nej, du ska inte gå och göra kossan gravid. Har du lugnt? Det var en jävla hård, en tuff dag idag. Han hade mycket på jobbet på schema. Nej, men Jim då, han jobbar på en sån... han har det som yrke. Ja. Jag måste så. Bara säga, fattar du i sin matör? Sen du ska dra den där som du drog förut. Ah, frugan ska sitta också. Klockan är 5, ska hem frugan. Ah, sorry, förlåt, jag spår dig. Nej, men Jim då, han jobbar som detta. Då kavlar han upp... Sorry, Jim jobbar som detta. Ja, han heter Jim. Yes. Jim, jag fick en konstig bild. Okej, fortsätt. Där kollar han upp ärmarna och trär på en lång plasthandske. Ja, nej, han kör in den med hela armen. Ja, han för in armen i kon då och inseminerar henne med sperma från två utvalda tjurar då. Så att man hjälper dem att liksom bli gravida helt enkelt. Ja, en IVF. Ja. Men, IVF för kossor. Men vet du vad jag tänker på? Tänk dig att du ska fista en ko. Okej, okay. Tänk den tanken en sekund. Du har en ko framför dig, den är så, den står framför dig. Och sen du måste lyfta på svansen. Så där är du har ett arselhål. Och du vet att så här, du ska ta på handsken så. Sen, alltså, finns det något tillfälle där du vänjer dig vid att trycka in din hand där? Förstår du vad jag menar? Men det är klart att du måste göra det. Men jag undrar om man någonsin så här, inte, alltså, tror du till slut att man bara, ja, så! Bra, tjoff, in, klar. Jag tror man alltid kommer vara lite så här. Säkert, men alltså, det är väl typ som att vara gynekolog. Alltså jag kan också tänka mig att de liksom... Nej, fast som gynekolog är det väl inte? Ja, men alltså, jag menar bara att det är inte så att du kör in din arm när du är gynekolog. Nej, men det är ändå att du vänjer väl dig till slut. Det är inte så att du varje gång bara när du går på jobbet när du är gynekolog. Nej, du men vet gynekolog ju är en grej. Här är en ko, brorsan. Jo, jag vet. Och men... du ska trycka in hela din arm. Ja, men jag tänker bara att det måste ju bli en vanlig grej till slut. Ja. Det kan ju inte vara en gång du bara... Det kan inte vara så. Nej, men jag undrar om man... Föreställ dig att du gör den här grejen. Mm. Att du inseminerar en ko med två tjurans olika sperma. Bara föreställ dig det. Jo, men det är svårt för jag har aldrig gjort det. Så det är klart om jag föreställer mig. Jag kommer tänka som det första gången jag gör det. Men kom till mig när jag gjort det 45 000 gånger. Då de kommer ringa bara.
Ja, din son på dag. Man bara, absolut. Men kan du... jag sitter lite dum till här nu. Jag fattar. Men lämna utanför dörren. Jag kommer så här... Alltså, du kommer vara så här... Men jag undrar bara, kan man komma dit? Jag tror det. Okej. Okay. Jag tror det med alla. Människan är vanlig djur alltså. Ja. Flygplansåterförare. Vad är det? Återförare. Ja, och det är ganska vanligt fenomen då att man köper ett privatplan. Men sen visar det att man inte har råd med det. Ja, för det är så fucking dyrt i drift att ha ett yes. Vadå? En person som köper ett privat flygplan har inte gjort en kalkyl? Om man jag tror att den kalkylen är väldigt svår att göra tills du inser vilka jävla kostnader det är att ha att äga ett privat jet. Alltså det är samma sak som du köper en dyr båt. Mm. Att det är inte båten som är dyr, det är driften som är dyr. Mm. Eller båda. Eller, men jag menar bara att i jämförelse. Så, men berätta. Nej, men då finns det personer som jobbar med det på heltid. Bara att åka till platsen där flygplanet står och köra tillbaks. Eller flyga tillbaks planet helt enkelt. Till sin ursprungliga plats då. Det är helt sjukt. Alltså att det finns sån rolians på privatet. Men det är en hel business. Jag följer ett TikTok-konto. Det är en show som kommer upp på min TikTok hela tiden. Som är så här, private jet business. Som berättar om flygplan han säljer och så här. Det är jätteintressant. Det är väldigt mycket pengar. Ja, alltså jag har aldrig förstått det med private jets. Alltså jag fattar grejer med det. Men det känns så... Jag hade hellre velat åka ett fett vanligt plan. Har du flygit private jet då? Alltså jag har åkt ett så här, en variant av private jet som har varit så här mindre plan där det är abonnerat. Typ alltså, 7-8 pers. När vi åkte till Fångarna på fortet? Ja, nej. Det där var ju typ SL-buss med vingar. Den var ju rätt lökig. Ja. Men jag har ju inte åkt en sån här... ultra utrustad. Men jag tycker mindre plan generellt är så ostadiga. Jag gillar inte det. Ja, de är ostadiga. Du var inte med i Båstad när vi flög. Nej. Du hade skitit på dig. Nej, men jag gillar inte det. Jag gillar mer också känslan av att du får den här servicen när du åker business class eller sån här. Alltså förstår du? Men jag fattar att så här, det är lättare. Alltså, du kan ju ta det runt lättare dit du vill. Alltså det som var bästa med private jet, det var inte nödvändigtvis flygningen. Utan det var det runt det. Att du behöver inte stå i någon kö. Du kan inte bli sent i planet för piloten väntar på dig. Alltså det var sådana grejer som man blev så jävla bortskämd när man flög med SAS veckan efter och satt så här och behövde stressa sönder sig. Men det är väl kanske liksom... Ja, det är väldigt bekvämlighet. Men själva flygningen är det som är viktigast för mig när jag flyger. Och då är det stadigare med större plan. Alltså det, Drake har ju, han har ju ett jävla Boeing-flyg. Alltså han har ju private jet, men det är ju det är som han säger Emirates. Alltså det är ett sånt flygplan. Han kan köra 21-an. Ja, han har, det finns allt där inne. Det är så, alltså du behöver 50 personer som jobbar där och håller polerar allting och så håller det rent. Men han har, det är hans egna plan. Det är hans egna plan. Det står Air Drake på det. Och så kan du ta fram en bild. Googla Air Drake. Det var ju kan man se insidan på den? Ja. Det var ju värsta rabalden om det när Drake var i Sverige. För att han flög hit med sin jävla Air Drake. Vad var rabalden? Bara att det var ett ball. Men alla folk fotade planet. De såg att det hade parkerats i någon hangar vid Arlanda. Typ. Och alla bara, shit, det här är Drakes flygplan. Oh, där jävlar. Är det, Air Drake. Och så är det Virgil Abloh som är nu bortgången, vila i frid. Designer av Off-White som har designat det. Ja, jag tror det. Men alltså, vad kostar det att köpa det där planet? Vad stod det högst uppe? Det stod ju 242 miljoner dollar private jet. Alltså 2,5 miljard typ? Ja. Kan du gå ner? Det finns ett klipp. Det finns ett klipp där nere om du går ner lite. Parkettgolv och grejer. Det är helt sjukt. Alltså, om ni lyssnar på Spotify och sånt, jag rekommenderar att gå in och kolla på YouTube. På det här, just det här segmentet får man se insidan av Drakes plan. Oh, den har liksom hytter och master bedrooms och allt möjligt. Det är liksom ett fullskaligt flygplan. Jag undrar hur mycket folk han fraktar på det här. Och cargo space har han också. Men det sjuka är att... Förstår du, det är fullt jävla flygplan. Förstår du vad det där kostar i drift? Alltså bara bränslet. Men jag ska faktiskt flyga first class. Nej, business class, fast inte first, till Brasilien. Mm. Jag och Sebbe ska fira nyår i Brasilien. Fan vad trevligt. När det är långa flighter, då är det mer värt. Ja.
Men, ja, men det ska bli nice. Vilket flygbolag? KLM. Ja. Business. Kommer du göra videos så man får se hur det ser ut? Ja, när recension kommer, recension kommer. Men sen ska vi också uppleva Rio de Janeiro. Är det så? Då kan du gå dina kalsonger där. Ja, i mina speedrosser. Men det är väl där någonstans vi kommer avrunda veckans avsnitt av Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Mycket bra avsnitt. Jag gillar när vi blir lite djupa, vi garvar lite. Faktiskt. Och vi hittar liksom en balansgång. Och vissa avsnitt så sitter vi bara dör av garv. Vissa avsnitt så pratar vi med Doggy lite om när han målar graffiti i tunnelbanan. Det är liksom, det är en bredd. Det är nice. Alltså jag tror att det är bredden som är det grädden. Fina. Det är bredden som är bredden. Ska det bli oändlig nu? Nej, bredden eller? Som är grädden. Ska det bli oändlig nu? Ja, samma universum. Vi har en sak kvar. Vi har en ny tradition i Då är vi igång. Mm-hmm. Vi behöver inte säga någonting. Vi trycker bara play. Vad stod det för något på grader? Infinity. Oändligt. Samma oändlighet. Kevin, alltså. Men varför var det mikrovågsugnar och plattåg och stryker? Vattenkoka, jag fattar det gärna. Man gör persis chai och grejer. Men vad hade resten med brinnande sol och grejer? Men, det var universum gärna. Där jag kan också säga att jag äter äkta pistageglass. Jag såg inte, det var olika grader. Jo, men jag såg det. Men betyder det oändligt? Ja, ah, oändligt het. Ja, oändligt, nej, oändligt het är du. Ja, bro, jag är som en vattenkokare beyond. Ja, och plattång och mikrovågsugn, 900 watt. Ja. Det här jag gillade bättre, fast den där tigrarna var också sköna som du lade in förra gången. Men det är där vi kommer att avrunda dagens avsnitt av Sveriges enda kommer talkshow. Kommer det komma en sån varje gång? Varje gång vi ska komma så här. Så prenumerera på kanalen om ni inte har, om ni lyssnar på Spotify, iTunes, allt vad det är. Tryck på like och allt vad man behöver göra. Berra, har du någonting att tillägga? Nej, utan vi ses. Nej, och grattis igen till Bäst i test. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba, hej, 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 hej då!